Jävlar vad den här historien har spritts överallt! Folk har gjort kortfilmer baserat på den och sen så har de anklagat varandra för att sno deras idéer när de själva verkar har fått dem ifrån en och samma plats. Och jag undrar om den är 2005 när en ung tjej ringer till en engelsk radiokanal. Say no this time. Hello? Vi får se. Har ni hört den här? En tjej hade varit och festat i Örebro. Hon hade träffat en kille som hon tyckte om och så hade de dragit hem till honom. Eh, sen hade det gått som det brukar gå. Morgonen efter så hade den här killen vaknat upp och sagt att han skulle till jobbet. Lämnat tjejen där. Hon låg kvar och myste lite i sängen och sen gick hon upp och skrev en gullig lapp till den här killen om hur trevligt hon hade haft det och att hon hoppades att de skulle ses igen och så skrev hon sitt nummer på den här lappen. Sen behövde hon gå på toaletten. Hon gick på toaletten. Hon gjorde nummer två. Hon kunde inte spola. Bajskorven låg där den låg. Så till slut så löste hon det genom att hon tog upp bajskorven och lade den i en påse. Hon kände inte att hon hade några andra alternativ riktigt. Hon ville inte lämna kvar bajskorven i toan till killen när han kom hem. Så hon plockar upp den och lägger den i en påse. Och sen så lämnar hon den här påsen som hon ska ta med sig eh, på skrivbordet. Hon sätter på sig kläderna, hon går därifrån och när hon hör dörren gå igen så inser hon att hon har glömt påsen som nu ligger kvar bredvid lappen hon lämnade. Det här är veckans vandringssägen. Du tittar på veckans vandringssägen med mig Jack Werner och nu ska jag ge mig på en västeuropeisk framgångssaga. Berättelsen om tjejen som hade otur när hon spolade. Versionen jag läste upp nyss, i en lite bearbetad form, publicerade Flashback-användaren Skippy i oktober 2007 i en Flashback-tråd om roliga händelser under sex. 100% procent sant, enligt Skippy. Kan det då vara den storyn som Skippy berättade som också hittade in i veckorvin eller Cosmo, någon tjejtidning i alla fall, runt 2013? Och som sen någon på Familjeliv berättade vidare. Och i det i så fall samma historia som någon återberättade i bloggaren Hanna P.s kommentarsfält 2012 som den här då kommentarsfältspersonen ska ha läst i någon sån där rolig pinsamhetssida. Och kanske var det så att den här kompisen till Skippy återberättade den här historien någon gång redan 2007 eftersom att den då också spreds på en massa svenska bloggar. Nej, hörni. Jag tror inte att det är härifrån den här historien kommer. Jag tror att den är äldre än så. Men inte jättemycket äldre än så. Det här är en speciell historia på flera sätt. De flesta historier jag har berättat hittills de har kanske inspirerat till någon rocky -serie eller till någon poddavsnitt eller ja, någonting sånt. Den här har inspirerat mycket mer än så. De flesta historier jag berättar brukar också förändras ganska mycket över tid. Den här har nästan inte förändrats alls. Det är inte många historier som är så här identiska genom alla år och som dessutom inspirerar till inte en, inte två, inte tre inte fyra och inte fem, utan sex minst kortfilmer. Och kanske är det inte så konstigt, det är berättelser om bajs. Hej, är det inte det alla vill höra? Berättelser om katastrofer i kärlekslivet underlättar alltid vår egen ångest. Det känns som att någon annan också har det tufft där ute. Och just bajs och kiss, det är ju alltid tabubelagt, det lockar alltid. Att det är en tjej som står för bajsmisslyckandet, det är också lite överraskande. Det brukar ju vara killar som kopplas ihop med bajs och kiss, det är passande för vår humor kanske. Kanske har det att göra med en ångest som finns tydligare hos tjejer än hos killar. Den här att man inte vill bli genomskådad som en bajsvarelse under all den här sexigheten som måste till när man är ute på köttmarknaden. Hur som helst, står din överraskar, underhåller och varnar. Vad mer kan vi önska oss? Den verkar inte finnas med i några böcker, så vitt jag har sett. Bengt af Klintberg själv säger att den påminner om en historia han har med i Glitterspray, eh, som då handlar om en annan sex historia med bajs och kiss och ja, all the good stuff. Då är det en kille som är hemma hos en tjej och sen så vill han bajsa utan att det ska höras plums, så därför ställer han sig på toaletten med papper i handen och bajsar ner i pappret, varpå han ramlar ner, allt går åt helvete och så blir det katastrof. Det är en annan historia. Om vi lämnar Sverige för stora världen där ute, så är det lättare att följa den här historien tillbaka i tiden genom alla de kortfilmer som den inspirerat till. Om vi hoppar över de lite senare återanvändningarna, ett amerikanskt filmklipp 2012. Oh, God. En tysk romantisk komedi från 2009 med den tyska romantiska titeln zwei och Küchen tysk romantik. Och en gång när skådespelerskan Elizabeth Banks berättade den här historien i Late Night with Craig Ferguson. I fashioned myself mig själv of en stories av 2008, som om den hade hänt en kompis till henne. It's about it's om about uh, This is this did not happen to me. There's nothing to flush. hon can't flush it. So she gets a baggie. <laughs> And baggy. as the door clicks shut, she remembers that she left the poop on the counter. The Då börjar det brännas. I oktober 2007 görs den största, mest kända versionen, ett klipp som gör reklam för ett låsföretag. Den har fått 8 miljoner visningar, och i en intervju säger skaparen Sean Hazel att han är inspirerades av en historia han hört som skulle ha hänt en kompis. En annan version gjordes också 2007, exakt likadan. Den skulle ha inspirerats av en händelse som skulle inträffat en av filmskaparnas kompisar i Danmark 2006. Och nu börjar vi närma oss historiens år 0. År 2006 presenterar fransmannen Thibault Montbelet sin kortfilm med titeln ”Coupe de Coupe de foudre. Coupe de foudre. Kärlek vid första ögonkastet. Merde! Det är samma story, än en gång, men den är tidig. På charmigt bruten engelska förklarar Thibault i ett mejl till mig att han hörde den här historien första gången på en fest och så blev han inspirerad till den här filmen. ”I'm sure at 100% that I never heard about this story before 2002 skriver han. Förlåt alla fransmän, alla. Knäckfrågan är om man hörde den före eller efter november 2005. För det var nämligen då en tjej som hette Natalie ringde in till pratradiokanalen BBC Radio One för att berätta om en mardrömsdejt hon hade varit på. So, oh, so so, anyway. Ni kan gissa resten själva. Varför tycker jag då att historia är speciell? Andra har ju också berättat den i jagperspektiv, inklusive människor i Sverige, till exempel den här personen på Flashback. Jo, för att Nathalie trots allt berättar med egen fysisk röst, och hon låter trovärdig. Hon ville inte ens berätta den här historien, men programledarna ringde upp henne igen och övertalade henne. Ja, det var lite intressant. Redo att göra historien nu? Kom ihåg att jag kan berätta för er att 20 000 personer har just skrivit till oss de senaste fem minuterna. Oh saying they want to hear the story. Det här filmklippet är också det äldsta belägget för den här vandringssägen. Jag har inte hittat någon annan plats tidigare än 2005 då den här historien återberättas. Kan det vara Nathalies berättelse från 2005 som sen dess har spritts över halva världen och blivit kortfilm efter kortfilm efter kortfilm? Efter kortfilm? Kanske. Och tänk i så fall att den är så exakt likadan. Den enda versionen jag har sett som varit annorlunda den är från 2009, återigen en kortfilm. I alla versioner vi har hört hittills har ju kvinnan varit huvudperson. Mannens reaktion har lämnats till fantasin. Alla dessa män som alltså rimligen ska ha kommit hem och hittat en bajspåse bredvid en lapp med telefonnummer, de har aldrig berättat om det på internet. De har bara varit ”det här är väl inget särskilt?” Så det betyder att vi aldrig har sett någon man reagera på den här händelsen, utom just i det här kortfilmsklippet. Och då föreslår de att han kanske reagerade så här. I think she's the one. Vem vet, kanske skulle jag inte reagera så själv, men alla är olika eh, och to each his own, ha sex precis som ni vill. Ni har ju som helst tittat på Veckans vandringssägen med mig, Jack Werner. Tack så jättemycket för att ni har tittat igen. Så kul att göra de här filmklippen. Om ni har hört en vandringssägen ni vill att jag ska ta upp, mejla mig på vandringssagen at eller skriv i kommentarsfältet en egen vandringsägen som du tror att du har hört. Jag skulle jättegärna ta upp det här i kanalen. Tack för att ni har tittat, ha det så bra, hej då!